en smygare till passning. Camper tar tillbaka pucken. Och så klacken och passningen! Titta på Carter Ashton, det är 3-1 för Leksand. Lindholm som gräver loss pucken, den är hos Kühnhackl. Och Kühnhackl gör 1-0 Skellefteå! Ja, det är väl Lindström som hittar Kühnhackl. När de har ett samarbete som ger borta ledning. Här är med Pettersson och det är så fint när Timrå gör 3-1 och det är Anton Lander igen. Två målskytt efter att Pettersson och Dahlén spelat fram. Forsberg åktuell har Adam Engström emot sig men ingen annan HV-spelare. Men han behöver inte ha någon med sig. Det är lördagsgodis. Anton Lindholm, vilken fart. Lindholm kommer så där långt och det är Quan Will, Schmeichel. Schmeichel gör det där väldigt bra! Jesus, vilken hockeygodis han bjuder på, Jiri Schmeichel. Skottläge kommer här, Tim Eriksson! Och det är jätteträff han får när han avancerar in en meter innanför blå. Det är farligt läge och här är det Wingeli och då vet vi att det går undan. Wingeli spelar för Kühnhackl och då är han målskytt för fjärde matchen i rad som Kühnhackl reducerar. Här vänder spelet och här går det undan för ett friläge mot Gunnarsson och då gör Leksand 1-0. Då gör Leksand 1-0. Nyström, fin vändning. Nyström är skottet i mål! Oj! Det är reducerat. Och så är det igen i Färjestad emellan och det är Lennström. Och titta vad snabb han är, Theodor Lennström! Och då gör han mål! Det är 3-5, Theodor Lennström! Ja, Lindbom var det som började med, han tappar pucken i nästa sekvens. Fredrik Forsberg letar och hittar! Oj, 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 oj! Emil André! Paj! Boom! Swish! Han täcker pucken, Arvid Lundberg. Oj, vilken pass! Vilken passning av Arvid Lundberg till Elias Salmonsson. Och det är 1-0 för Skellefteå. Oksanen är det skickligt! Oksanen avgör! Oskarshamn vinner med 3-2 i förlängning. Här har vi en utvisning. Det kommer ett numerärt överläge för Luleå. Brännström in i mål! Ja, det där är så vackert. Keegan Lowe, bra passning för Kostila som har med sig 16. Kostila spelar för 16! Och Dan Sexton gör 1-0 för Växjö! Efter 6 minuter och 38 sekunder kommer det här sorlet när 12 000 blir i det närmaste chockerade.